älskar dig, Fader. Åh, Herre, bara tacka dig, Jesus, för att du är här, Herre. Jag tackar dig, Jesus. Jag tackar dig, Jesus, för det du vill säga till oss idag, Herre. Åh, Jesus Kristus, jag bara tackar dig. Tackar dig för din närvaro, Herre. Herre, hjälp oss nu att liksom släppa de här grejerna som vi tänker på, kanske som vi skulle göra i eftermiddag, eller att inte gå runt och tänka på de sakerna som ska hända i veckan, eller det som hände igår, utan hjälp oss nu bara att fokusera på dig, Herre. Bara lyssna in på vad du vill säga till oss, Herre, genom ditt ord, Herre. Bara tacka dig, Jesus. Tacka dig, Jesus. Amen. Amen. Härligt. Roligt att se er. Verkligen. Jag tänkte att alla var i Åsa. Det är tur att några var kvar här. Jag heter Veronica. Och jag jobbar med barnen framförallt i den här församlingen, för er som kanske inte känner till det. Så jag brukar ju oftast hänga med upp när gingen går. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Men idag är jag här och det känns också väldigt roligt att få tala. Verkligen. För ungefär 10 år sedan så flyttade vi ut till ett hus ute i Rolfstorp. Och där bor vi. Och när vi kom till det här huset då, till den här trädgården, så var det oerhört mycket planteringar. De gillade det, de som bodde där före oss. Det var oerhört mycket planteringar. Precis överallt var det planteringar. Men tyvärr så hade de inte skött det så där jätteväl de senaste tiden. Så det var väldigt överbevuxet och det var inte jättetrevligt. Så att vi var tvungna att rensa bort ganska mycket av alla dessa planteringar. Men på den här trädgården så stod det också ett träd, ett äppelträd, ett gigantiskt äppelträd med otroligt långa grenar som stack ut överallt. Och så fanns det då lite då äpplen, men de här frukten var faktiskt inte så god. Så liksom, jag tyckte det var lite tråkigt med ett fint äppelträd och så var det ingen god frukt där på liksom. Men då tog David fram yxan, när man tog fram sågen och sågade oerhört mycket i det här trädet. Sågade bort hur många grenar som helst. Det var ju många som var vissna och så här då. Men framförallt väldigt många grenar utan frukt. Så han ska bort oerhört mycket grenar. Och jag tänkte det, som det trädet såg ut sen, så det kommer aldrig någonsin komma ett äpple i det här trädet. För det var verkligen jättefult sen efter det. Och det gjorde inte det den säsongen som kom där. Det var inte ett äpple. Men sen, året därpå, så kom det äpplen. Det kom ganska mycket äpplen. Och så bara, wow, liksom, det kom verkligen äpplen igen. Liksom. Och så liksom, de var jättegoda. Och vi kunde göra äppelmos och vi gjorde äppelpaj. Och det kom så mycket äpplen som vi kunde dela med oss. Liksom. Och sen är det så här att sen till nästa år så får vi ju tvungna att beskära det här trädet. Ni som har äppelträd vet, man får ju beskära igen. För att det ska bära frukt nästa år. Och nu står vi där hemma och har ett jättemycket frukt på vårt äppelträd i år igen. Och vi kommer snart nu plocka ner den här, snart den är mogen. Och så vi kommer plocka ner den och göra äppelmos och allt det där. Gott. Så, den här prediken kommer jag alltså prata om andens frukter. Och som sagt så pratade vi om detta på lägret. Så ni kommer få en liten hint om vi talar om det, fast kanske på ett lite annat sätt. Och jag ska börja med att läsa ett ganska långt bibelord ifrån Johannes 15 och vers 1. Och om ni inte har bibel så kan ni hänga med här. Och där står det så här. Jag är den sanna vinstocken och min fader är trädgårdsmästaren. Han skär bort varje gren i mig som inte bär frukt. Och han beskär de grenarna som bär frukt för att de ska bära ännu mera frukt. Ni har redan blivit beskurna genom det ord som jag har förkunnat för er. Bli kvar i mig så blir jag kvar i er. En gren kan inte bära frukt av sig själv om den inte sitter kvar på vinstocken. På samma sätt kan inte heller ni bära frukt om ni inte är kvar i mig. Jag är vinstocken och ni är grenarna. Om någon är kvar i mig och jag i honom
så bär han mycket frukt. Men utan mig kan ni ingenting göra. Det som inte är kvar i mig blir bortkastat som en gren och vissnar. Den ska samlas ihop och kastas i elden och brännas upp. Men om ni är kvar i mig och mitt ord är kvar er, som ber om vad ni vill och ni ska få det. Och därigenom blir min fader förhärligad att ni bär mycket frukt och blir mina lärjungar. Så som fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Bli kvar i min kärlek. Om ni håller mina bud blir ni kvar i min kärlek. Liksom jag har hållit min faders bud och är kvar i hans kärlek. Detta har jag sagt er för att min glädje ska vara i er. För att er glädje ska bli fullkomlig. Detta är mitt bud, att ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Ni valde inte mig, utan jag har valt ut er till att gå ut och bära frukt som består. Då ska fadern ge er allt vad ni ber honom om i mitt namn. Och detta befaller jag er, att ni ska älska varandra. Vilket bibelord! Verkligen! Ja, detta kan man ju liksom bara stryka under det i din bibel och läsa det liksom. Och jag tänkte nu snacka lite om detta. Yes. Vi är alltså grenar som är tänkta att bära frukt. Precis som mitt äppelträd hemma, så är vi grenar som är tänkta att bära frukt. Men vad för frukt? När jag pratar om detta med barnen så tror de att det är just den här frukten som växer inuti dem. Det är inte äpplen som växer i magen. Nej. Men då står det om andens frukter i Galaterbrevet 5 och 22 står det så här. Men andens frukt är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trohet, mildhet och självbehärskning. Jag har alla skyltarna här, men jag fick inte i dem allihopa. Yes, detta är alltså andens frukt, är alltså Guds natur, så som Gud är. Guds kärleksfulla natur. Han är fylld med massa kärlek. Han är fylld med glädje, med frid, med alla de här frukterna. Han är detta. Gud är detta. Det är Guds natur. Och denna frukten är vi tänkta att bära inom oss. Vi ska vara uppfyllda av hans kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, självbehärskning. Vi är tänkta att bära den här frukten som grenar. Men så står det så här, att en gren kan ju inte bära frukt av sig själv om den inte sitter kvar på vinstocken. På samma sätt kan inte vi bära frukt som en ensam gren. Och det fattar vi ju alla. Jag har ju skurit bort den här ifrån mitt plommonträ. Det här kommer inte komma någon frukt med på det här trädet. Eller hur? Nej. Den måste ju sitta kvar på trädet, stammen, för att det ska komma liksom frukt. Och det är samma sak. Vi kan ju inte springa ut som människor här utan att ha gemenskap med Gud och tänka att det ska växa ut frukt ifrån oss. Det står, utan mig kan ingenting göra. Vi behöver vara kvar i honom. Sitta ihop med Gud liksom. Sitta ihop med Jesus. Och andens frukt växer i oss i gemenskapen med honom. Vi behöver liksom, som ett träd, vi behöver, i juni var det väldans varmt och det var inte mycket regn. Då var vi tvungna att vattna vårt äppelträ. Vi behöver bli vattnade. Är översköljda av hans närvaro. Vi vill bli bada i hans värme på samma sätt som ett äppelträ behöver sol. Vi behöver vara i hans närvaro för att det ska växa träd. Vi behöver vara i hans gemenskap. Vi behöver umgås med honom. Ni vet att man blir som det man umgås med. Men hur umgås man med honom, frågade jag barnen på lägret. Och jag vet att många vet hur man umgås med honom, men jag tar det i alla fall.
Man kan be. På måndagar jobbar jag hemifrån. På fredagar är jag ledig. Och då är det bara jag hemma på förmiddagarna i huset. Och det är mina bästa stunder. Eller ja, det låter jättehemskt. Med tanke på bön. Sen när alla kommer hem, du vet, och kära någon, det är inte lätt att få till det, kan jag säga. Men då är det bara jag och Gud. Och då sätter jag på en lovsångsskiva, gör jag inte, men jag sätter på spelaren. Och bara är med Gud. Och jag älskar de stunderna. Och om det inte är så att, om det är så att man inte funkar och alla är hemma, då är jag ute i skogen och ber. Och när jag bara liksom, och inte bara liksom ber hjälp med det, utan bara är med honom. Precis som man pratar med en vän. Umgås med honom. Bara prata med honom. Och när jag bara ber till honom så bara känner jag hur Gud bara fyller mig med sin kärlek. Han fyller mig med sin frid. Och man liksom bara helt upplyft när man har varit i bön. Och bara umgåtts med honom. Jag älskar det. Vi kan också umgås med Gud genom att ta våran bibel. Eller våran bibelapp som vi läser i Bibeln. Eller din andaktsbok. Och när vi fyller oss med detta. Så, eller när vi gör det, så talar han till dig i sitt ord. Och han lyser på vissa bibelord. Ja, just det. Ja. Och han bara fyller dig med sin vänlighet. Med sin godhet. Med sin kärlek. Alltså. I lovsången. Jag älskar lovsången. Det är ju liksom en form av. Att umgås med Jesus, att tillbe. Det är därför vi sjunger lovsång i den här kyrkan. Det är för att vi ska bara få umgås med honom. Bara få bli fyllda av hans kärlek och hans närvaro. I lovsången, i tillben. Jag vill lyfta mina händer och bara känna att Gud, fyll mig med din kärlek, med din godhet. Eller när vi kommer till kyrkan och lyssnar på predikan. Så hoppas jag. Att du ska bara få någonting ifrån Gud. Gud, bara tala in i ditt liv. Ibland när jag sitter här och lyssnar på predikan. Så är det inte alltid att man. Jo, man lyssnar ju typ på det här personen i fråga säger. Men samtidigt så säger Gud saker till mig. Bara där jag sitter. Ibland sitter jag bara och anteckna. Det Gud bara tala till mig. Att låta Gud bara tala till dig. När du är här i kyrkan. Och i hans gemenskap. Så blir vi fyllda med hans kärlek. Och vi känner oss älskade. Och man får en kärlek till att kunna älska sig själv. Och man får en kärlek till att kunna älska andra människor. En djup kärlek. Inte bara till din familj. Utan och din närmsta, liksom, de trevliga. Liksom, eller så. Utan människor du möter. Till människor som behöver kärlek. Det kan vara kärlek till någon i församlingen. Jag har en otrolig kärlek till de som hänger en våning upp just nu. Det kan inte få en kärlek till någon i din trappuppgång. Ett barn i din trappuppgång. En tonåring i din trappuppgång. En ensam person i din trappuppgång. Kan du få en kärlek till. En gudomlig, övernaturlig kärlek. Som du inte kan liksom plocka i dig själv. Det kan vara att få kärlek till en som sitter på en parkbänk här nere. I stan. Att du får en kärlek till den som är ensam. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Guds kärlek, den agape-kärleken, den osjälviska, den villkorslösa kärleken. Som jag inte kan plocka i mig själv, utan den är gudomlig. Vi vill fylla med en frid. En frid som vi kan känna ro på insidan, trots omständigheter. För ni vet, omständerna är inte alltid trevliga. Men en Guds frid, när det stormar omkring oss. Det är så många som söker just frid. Inte bara här i kyrkan utan väldigt mycket utanför våran kyrka. Och man försöker att få den friden på massa konstiga sätt. Som inte alltid funkar fullt ut. Tillfälligt eventuellt. Men Gud, han kan ge dig en frid. Guds frid som är djupare än vi kan förstå. Som finns där inne. Trots att det är jätterörigt. Och i gemenskap med Gud så kan du få det. Du kan bli uppfylld med en glädje. En glädje, inte bara när det är roligt och när allting är kul. Utan en glädje, en djup glädje i alla omständigheter. Så kan du ändå bara känna en glädje. Den helige andes glädje
inom dig. En glädje som inte kan ta sig själva. Och i hans gemenskap så formar han oss. Vi blir lika honom. Det växer tålamod med dig själv och med andra. Det växer vänlighet, godhet till människor, både trosyskon och andra. En trohet. Du blir en som står kvar, en som inte sviker, inte en som inte lämnar. Det växer mildhet och självbehärskning. En som inte bara brusar upp, som slår tillbaka, utan som talar och agerar milt. Detta händer när vi är kvar i honom, när våra grenar sitter kvar i Gud. Liksom. Och då bär vi frukt. Och den här frukten som vi bär på, den får ju liksom andra del av. Det är som typ vårat plommonträd nu där hemma. Det är så otroligt mycket plommon. Om typ han har en vecka när de flesta mognar så kommer vi inte kunna... Jag måste skicka över några till grannen. För vi kommer inte kunna äta upp all denna frukt. Låt din frukt komma över till grannen. Låt din frukt, låt dem få smaka av din vänlighet. Låt dem få palla i ditt... Det gjorde ni när jag var liten, vi pallade äppelträn. Låt dem få plocka av din vänlighet. Vi har ganska god relation med våra grannar. Speciellt den ena grannen har vi mer relation med. De andra är också trevliga. Men vi har mest relation med de ena grannarna. Och vi har pratat med dem ganska mycket nu. Och de har ganska stort förtroende för oss. Så vi får ju höra både det ena och det andra. När det är tufft. När det är saker som är jobbiga. Så får vi komma dit med våran vänlighet. Med våran kärlek. Och ibland så kommer vi dit med blommor. För att han låg in på sjukhus och allt vad det var så här. Då. Att komma till grannarna med andens frukter som du bär inom dig. Med din kärlek. Med din vänlighet. Med din allt vad du har. Det står ju att vi är utvalda att gå ut och bära frukt. Jag har många vänner. Olika väninnor som jag brukar umgås med. Och ibland brukar vi göra så att vi brukar gå ut och gå. Och prata. Mycket och länge. Jag vet inte om gör du det med dina väninnor. Eller vänner. Och ibland är det så att man är ute och går med någon person som mår riktigt, riktigt dåligt. Och som har väldigt mycket tufft. Och tuffa saker att berätta. Och behöver verkligen bli av med allt det här. Tuffa som den bär på och bara pratar och bara häver ur sig hur mycket saker som helst. Och själv får man då gå där bredvid och lyssna. Och då tänker jag det och jag ber för det när jag umgås med de här människorna, mina vänner, att Gud, att de verkligen ska få plocka av Guds frukt, av frid, av kärlek. Och det är så. Coolt att det oftast sker så. Och i slutet av den här promenaden efter typ 2 timmars tid eller någonting så är personen mycket mer avslappnad. Glad och tar bara tack för att jag fick gå ut och gå med dig idag. Och man bara känner liksom hur Guds frid har kommit även till den här personen i fråga. Det kan vara din arbetskamrat som behöver dina frukter. Ditt tålamod. Eller en klasskompis som behöver din trohet. Du är en vän som står kvar. Du är inte en vän som drar. Du står fast. En vän som behöver din trohet. En annan som behöver din självbehärskning. Och så vidare. På kyrktorget är vi ju definitivt att vi ska få plocka varandras frukter utanför kyrkan. Jag vet inte om någon känner så, men man kan känna så här att hjälp. Jag tror att jag saknar någon frukt. När vi på lägret så har vi, efter vår undervisning så har vi smågrupper. Och då hade jag en av smågrupperna där. Och då så frågade liksom barnen så här att vilka frukter känner du att du har, liksom, har liksom så här då? Och det var en del som sa, men jag har nog ingen frukt. Jag kan ha inte det där och inte det där. Nej, det har jag inte. Och så kan man känna att jag har något riktigt dåligt med frukt. Jag har inget tålamod. Jag har också väldigt dåligt tålamod kan jag säga. Det är jättesvårt att stå i kö.
bilköer. Man bara, så det är svårt att avkörna när det är mycket bilköer. Men jag lär mig, jag blir bättre och bättre. Man kan känna att jag saknar glädje. Alltså. Jag har väldigt dåligt med självbehärskning. Och man känner att man saknar frukt. Andens frukt i sig. Det står i Romarbrevet så här, kapitel 7 och 15 står det så här. Jag förstår inte mitt eget sätt att handla. Jag gör inte vad jag själv vill göra, utan det jag avskyr, det gör jag. Det känner vi igen oss. Vi är människor. Och i vår mänskliga natur så finns ju sånt som vi inte är lika nöjda med. Det står i Galaterbrevet 5 och 19 så här. Innan de här andens frukter så står det så här. Vad den mänskliga naturen åstadkommer, det är lätt att se. Det är sexuell omoral, orenhet, orger, avgudadyrkan, magi, fiendskap, strider, avundsjuka, hat, intriger, splittring, falska läror, maktkamp, fylleri, vilda fester och mycket annat. Och när man läser detta blir man inte jätteuppmuntrad. Men man kan ju eventuellt känna igen sig. Och det är ju så att vi alla brottas med olika saker. Vi är människor och vi brottas med olika saker. Men då står det så här i Galaterbrevet 16. 5 och 16 står det så här. Jag uppmanar er därför att låta anden leda er. Så att ni inte ger efter för de begären som finns i eran mänskliga natur. Den mänskliga naturen vill sätta sig mot anden och anden den mänskliga naturen. Dessa står nämligen mot varandra och hindrar er att göra det ni vill. Vi behöver låta anden leda oss för att det goda ska vinna. Liksom den anden. När vi står inför en viss situation, låt anden leda dig innan du bara häver ur dig någonting. När vi blir stressade så är det väldigt lätt hänt att bara häva ur sig saker. Eller hur? Men låt anden leda dig i situationer. I äktenskapet. I din familj, på jobbet, i skolan. Det är så lätt att vi sårar varandra. Men låt anden leda dig. Och jag tror att det är så att desto mer av Gud i oss, desto mindre blir den köttsliga naturen i oss. Jag tror det. Att desto mer Gud i oss, desto mindre blir den här köttsliga naturen som sticker ut. Mitt äppelträd. I början, för typ långt innan sommaren. Eller först var det ju massa blommor och bina kom och allt det där. Och sen då så började det växa såna här jättesmå gröna äpplen som kallas för kart, tror jag. Och de är inte goda. Stenhårda och smakar jättesurt. Det vet ni alla om. Och det var ju för bra länge sedan innan sommaren. Och sen har jag ju sett det här äppelträdet. Och man ser ju då liksom det växer. Och de äpplena blir större och större. Och jag smakade för ett tag sedan. Men det var fortfarande väldigt, väldigt, väldigt surt. Och nu är det liksom augusti. Och nu börjar de bli mogna. Det tar ju så sjukt lång tid innan de här äpplena blir klara. För att bli goda. Och nu ser mina äpplen... Det var inte så snyggt. Vi tar... Ja, det var inte så snyggt heller, men det tar jag. Ni såg mina äpplen ju så här hemma. Och nu är de goda. Nu ska vi hem och göra mos och de här och andra saker. Det är likadant med andens frukter. Det tar tid innan det mognar. Man kanske känner, jag vill ha frukt nu. Nu, men det finns liksom ingen quick fix. Liksom bara, nu ska jag bli glad. Eller nu ska jag ha tålamod. Nu ska jag ha självbehärskning. Och jag ska försöka vara vänlig. Jag får inte brusa upp.
Jag måste behärska mig och jag måste kunna älska. Och så försöker man i sig själv, men det går inte i sig själv. Det växer i en nära relation med den helige anden, med Jesus. Och andens frukt växer långsamt i den relation med Gud. Utan mig kan ni ingenting göra. Och du behöver inte anstränga dig för att det ska komma frukt i dig. Du behöver inte anstränga dig någonting. Det enda du behöver göra, det är bara vara med Herren. Så kommer det av sig självt. Mitt trä står inte där och anstränger sig för att det ska bli äpplen. Det bara kommer av sig självt. För grenarna sitter kvar i stammen. Därför kommer det frukt. Du behöver inte anstränga dig att bli fylld av ett detta. Utan det kommer av sig självt i närheten. Men du måste sitta kvar i stammen. Jag pratar lika mycket till mig själv. Vårt äppelträd där hemma bär väldigt mycket frukt. Men jag vet det. Om det ska komma frukt nästa år så måste ju David fram med den här sågen igen. Och såga och beskära alla våra fina grenar som bär frukt. Så kommer man ändå beskära dem för att det ska kunna bära frukt. Vi bär frukt. Alla här inne. Men det står att han behöver beskära oss. Varför då? Och han beskär, i vers 2 innan i Johannes, och han beskär de grenarna som bär frukt så att de ska bära ännu mera frukt. Vi behöver alltså beskäras för att vi ska bära ännu mer frukt, för att kärleken i oss ska bli större. Det behövs mycket kärlek i den här världen. De sa, ja, vi var på i Åsa i fredags, och då sa de, alltså, kärleken kommer att kallna i världen. De kände att de fick inte så mycket bidrag från staten och sådana saker till de här stora grejerna för att kunna hjälpa människor i kriminalitet. Utan kärleken svalnar i världen. Men våran kärlek ska växa. Därför behöver vi beskäras. Och det kan göra ont när Gud beskär oss. Men vi behöver lägga bort det som inte är gott i oss. Vi behöver slipas. Det står så här i första Petrusbrevet 2. Det står det så här. Gör er därför av med all ondska, falskhet, hyckleri, avundsjuka och förtal. Längta efter den rena andliga mjölken av Gud liksom. Låt bli vattnad av honom. Ni ska för att genom den växa till frälsning. Ni har ju fått smaka Herrens godhet. Och så står det i Efesierbrevet 4:22. Därför ska ni sluta leva som ni gjorde förut och kasta av ett gamla jag som går under och är fyllt av bedrägliga begär. Ni ska förnyas till ande och sinne och ta på er den nya människan som är skapad till att likna Gud i rättfärdighet och sann helighet. Vi är skapade att likna Gud. Att vara fyllda av allt det här som han är. Hans natur. Och låta anden leda oss. Till sist. Andens frukt är inte det du gör, utan det du är. Andens frukt är våran karaktär. Jag gick på bibelskola för våldsamt länge sedan, 30 år sedan tror jag det var. Och det hade vi en lärare. Personen i fråga lever inte längre. Hon hade otroligt mycket andens gåvor i sig. Det finns andens frukter och så finns det andens gåvor. Gåvor med profetians gåva och helans gåva och alla de här gåvorna ni vet så här då. Hon var otrolig profet, den här kvinnan. Hon kunde bara rakt, hon blev nästan liksom rädd när hon profeterade. Hon var verkligen väldigt väldigt så här bra
profetia hade hon liksom. Profet var hon. Men som lärare i klassrummet så hade vi en annan bild av henne. Hon var inte snäll, den här läraren. Hon kunde verkligen bara, hon var ganska, hon var inte schysst alltså. Hon bara hävde ur sig grejer över oss på olika sätt. Så vi hade inget förtroende för henne. Och ganska svårt också att ha förtroende för hennes profetiska gåva. För hon var inte snäll alltså. Vi kan ha fantastiska gåvor. För vi får gåvor av Gud. Men vi kan sakna karaktären. Vi kan göra en massa saker i kyrkan. Du kanske sköter ljudet. Vara värd. Var med i lovsångsteamet. Du kanske profeterar. Be för människor. Är kidsledare. Leder möten. Predikar och så vidare. Och vi kan vara använda av Gud på massa olika sätt i våra gåvor. Men det klingar dåligt om du senare går ut på kyrktorget och sårar någon. Eller om du går hem och sårar någon. En av dina barn eller din fru eller din man. Eller om du går hem sen och talar illa om folk. Om du sårar dina grannar. Jag ska läsa ifrån första Korinthierbrevet 13. Och då står det så här. Om jag har fått förmåga att tala andra språk, både människors och änglars, men inte visa kärlek, då liknar jag en gonggong eller en skrällande cymbal. Om jag har fått profetians gåva och känner till all kunskap och har en tro som kan förflytta berg, men inte har kärlek, då är jag ingenting. Om jag ger allt jag äger till de fattiga och låter mig brännas på bål, men inte har kärlek, då har jag ändå inte gjort någonting av värde. Kärleken är tålmodig och mild. Kärleken är inte avundsjuk. Den är inte skrytsam eller högmodig. Den är inte oförskämd eller självisk. Den ilsknar inte till och den är inte långsint. Den gläds inte över någonting, över någon orätt, utan finner sin glädje i sanningen. Den ger inte upp. Den tror allt. Den hoppas allt. Och den uthärdar allt. Ingen av oss kan slå oss själva på bröstet och känna att men jag är ju så bra. Ingen av oss här kan göra det. Inte jag heller. Vi är så beroende av Gud. Att vara kvar i honom för att det ska växa frukt. För utan honom kan vi ingenting göra. Vi kommer att förmodligen bara få vara inför honom just nu. Vi ska sjunga. Och när du är liksom i lovsången nu, så jag sa till barnen på lägret, om ni vill så kan man bara göra så här. Och det är precis som att, ja men Gud, du kan få röra vid mig nu. Jag vill ha din kärlek. Jag vill ha din glädje, jag behöver den. Jag behöver din frid. Och så bara liksom att öppna upp att, ja men Gud, fyll mig. Forma mig. Slipa mig. Hjälp mig att lägga bort allt det där som inte är lika bra. Och sen om du känner att jag skulle nog behöva förbön, så kan du få komma fram hit sen. Så kan vi be för dig. Du kanske har upplevt att blivit sårad av någon. Fått höra de här tuffa orden. Kanske behöver liksom hjälp där. Eller om du känner, men jag, hjälp mig. Vad den kan vara. Så ska vi bara vara inför honom. Och bara bli vattnade av honom en stund. Men du kommer ihåg det att imorgon är det en ny dag. Och då behöver vi bli vattnade igen. Och sen kommer det tisdag. Och då behöver vi vara inför Guds närvaro igen. Sen kommer det onsdag. Och då behöver vi vara inför honom igen. Och för att låta anden leda oss så behöver vi ständigt vara inför honom. Sitta kvar hela tiden. Nästa vecka. Om ett år. Nästa år. Fortsättningsvis. Det tar lång tid. I Guds närvaro. Och frukten
kärleken, allting kommer växa. För din egen skull, i församlingen och för utan dessa väggar. För dina grannars skull. Yes. Jesus, jag bara tackar dig. Åh Jesus, jag bara tackar dig för din kärlek. Jag tackar dig för din oerhörda kärlek till oss, Herre. Åh Herre, vi behöver din kärlek. Herre, vi behöver få bara bada i din värme och närvaro. Bara för att få fyllda av detta, Herre. Av din frid, av din glädje. Jag bara tackar dig Jesus för att du rör vid oss alla här inne. Herre, du vet att vi kommer alla till korta, Herre. Vi är människor. Men bara tacka dig Jesus. Låt oss få bli fyllda. Och Herre, vi behöver det. För egen del. Vi behöver det för andras skull. För den här världens skull, Herre. Jesus, bara kom med din kärlek. Med din närvaro över oss, Herre.